Tack för ordet, herr talman. Min fråga är av övergripande karaktär, så den riktar sig till statsrådet Isabella Lövin. Förra veckan så kunde vi se först ett pressmeddelande, sen en ny version av ett pressmeddelande om att regeringen vill rikta 120 miljoner årligen till unga hemlösa. Och i första hand så talar man ganska explicit om att det här härrör från att det är unga som har kommit hit under begreppet eller paraplyt ensamkommande barn. Och sen då företrädesvis de då som har fått avvisningsbeslut som inte har rätt i landet och därmed förlorat rätten till bostadsbidrag, bostad och den sortens ersättningar. Att det är till dessa man ska rikta det här särskilda bidraget, fast då via frivilliga organisationer som ändå erbjuder bostad. Och jag undrar lite grann hur det går ihop med regeringens tidigare aviserade linje om att man tar ansvar, och har man inte rätt att stanna i landet så ska inte heller skattemedel gå till att bekosta boende och bidrag till de som inte har rätt att vara här. Tack. Statsrådet Isabella Lövin, varsågod. Tack, herr talman, och tack Paula Bieler för frågan. Jag tror att alla är bekanta med situationen i Sverige idag och i världen idag. Vi har ett krig i Syrien som pågår på det 8:e året. Vi har över 65 miljoner människor på flykt, och 2015 så var det många av dem som valde att komma till Sverige. Och Sverige har en humanistisk inställning till att hjälpa människor som flyr ifrån krig och konflikter. Det var många av dem som kom som var då under 18 år och därmed klassades som ensamkommande flyktingbarn. Och som Paula Bieler känner till så blev handläggningstiderna väldigt långa på grund av att det kom så många under kort tid. Nu har vi en situation där deras ärenden måste behandlas, och under tiden behöver de också få den trygghet de kan få med det sammanhang som de har upprättat i Sverige just nu. Paula Bieler, varsågod. Tack, herr talman, och tack statsrådet för de svaren. Det var ganska intressant. Inte riktigt vad jag hade förväntat mig, men det här handlar ju alltså om de som inte har rätt att vistas i landet. För det är då man förlorar rätten till boende som staten annars ska stå. För det här är ett riktat bidrag till de som faller under hemlöshet. De som inte har rätt till boende för att de har fått ett avslagsbeslut. Är det här i själva verket ett sätt att gå vidare med den amnesti som man försöker gömma undan med gymnasielagen? Så att man ger möjlighet att stanna i landet utan rätt till det och faktiskt till och med bekosta boendet under den tiden. Statsrådet Isabella Lövin, varsågod. Vi har en situation där vi inte låter människor... Vi ser inte framför oss att det är ett bra samhälle där människor är förvisade till att ligga på parkbänkar eller inte har tak över huvudet om man är i en utsatt situation. Och vi måste ha ordnade förhållanden också, att kunna... De som har fått ett avslag ska kunna avvisas på ett ordnat sätt. Och man ska också få sin sak prövad på ett ordnat sätt. Och det här arbetar regeringen med. Tack. Nästa frågeställare är Sanne Lennström, Socialdemokraterna. Därefter Roger Haddad.